Kristin Kaspersen ryter ifrån efter obehagliga iakttagelsen. Nu berättar Kristin Kaspersen om den obehagliga upptäckten som fått henne att reagera. Kristin Kaspersen delar ofta med sig av sin vardag på sociala medier. På sin Instagram delar hon bilder från både vardagen och jobbet. Ett genomgående tema är att hon delar klipp från inspelningar hon gjort med sin podcast Nyfiken på. Där hon bjuder in gäster som hon är just nyfiken på och vill lära känna bättre. Nu tvingas programledaren däremot säga ifrån efter hon gjort en obehaglig upptäckt. Obehagliga upptäckten. Kristin har precis som andra kända namn drabbats av att fejkkonton skapats med hennes namn. På sin Instagram uppmärksammar hon nu sina följare om detta. Kristin skriver: "Mycket fejkreklam och fejkkonton som florerar nu. Snälla, dubbelkolla alltid. Det här är mitt konto, endast. Punkt." Folk använder offentliga personer för att lura er på pengar. Det som finns här, på detta konto är jag och det står jag för. Så låt er inte luras. Anmäl gärna. Inte ensam. Kristin är inte ensam om att ha drabbats av det här. Nyligen gick artisten Thomas Ledin ut och varnade sina följare. Han bad också sina följare att anmäla fejkkontona. "Det florerar alldeles för många fejkkonton i mitt namn på nätet. Anmäl och blockera de här patetiska och illvilliga töntarna direkt. Uppskattas." Det märks att de båda är väldigt upprörda över kontona som verkar växa i antal.